graven. Han lämnar ditt begär med sitt goda. Öppnar de blindas ögon. Han löser dem som är fångar. Han mättar dem som hungrar. Han är barmhärtig, han är god. Lova Herren och han som är i mig. Lova Herrens heliga namn. Glöm inte allt gott han har gjort. Lova Herrens heliga namn. Lova Herrens heliga namn. Vers 1 igen. Han förlåter dig dina synder. Han helar alla dina brister. Han räddar ditt liv från graven. Han mättar ditt begär med sitt goda. Lova Herren och han som är i mig. Lova Herrens heliga namn. Glöm inte allt gott han har gjort. Lova Herrens heliga namn. Lova Herrens heliga namn. Lova Herrens heliga Låt oss bara fortsätta. När jag ropar ditt namn så svarar du. När jag faller så
stor är vår Gud. Sjung med mig så stor är vår Gud, och alla ska se hur stor Gud är. Sjung med mig, så stor är Gud, så stor.
Så stor är vår Gud. Sjung med mig, så stor är vår Gud. Alla ska se hur stor Gud är.
få stanna upp och se på dig just nu, Jesus. Oavsett vad vi kom hit med för känslor och stabilitet, Jesus, så är du över allt annat. Du är över all fruktan. Över varje namn som kan nämnas, Jesus. Ditt namn är över varje namn. Jesus, du är den högsta. Kom och regera, Jesus. Kom och regera våra liv. Än en gång, Jesus, kom. Så stor är vår Gud. Och sista gången. Sjung med mig, så stor är vår Gud. Och alla ska se hur stor Gud är. Så stor jag är väldigt tacksam att få vara med i en församling som är så givmild som denna församlingen faktiskt är. Det är inte jättemånga i denna församlingen som har välbetalda yrken. Som tjänar liksom jättemycket. Men här finns ett hjärta att vilja ge. Och det är jag väldigt tacksam för att vara en del av. Och det är mycket lättare att själv kunna ge av allting när man umgås med och i ett sammanhang där det hjärtat finns. Alla ni som är yngre, lär av de äldre att visa den här givmildheten, att ge. Vi ger därför att vi har fått så otroligt mycket av Gud. Och jag tänkte jag skulle tala om en liten aspekt av detta. Nämligen hur vi värdesätter det andligt goda vi får. Alltså hur vi visar tacksamhet för den andliga vägledning vi får. Hur vi visar tacksamhet för den andliga undervisningen vi får. Hur vi värdesätter det, eller om vi kanske tar det för givet. Jag är medveten om att en del av det här är lätt att det misstolkas, det missuppfattas, det blir galet. Det är ett litet svårt ämne i Sverige. Men det är en risk jag tar, för att jag är helt övertygad om att Bibeln har en sund balans i det hela. Inte vrickat åt något håll, utan en väldigt sund balans. Vi har ju hört många gånger i år från Romarbrevet 12:2 där det står att anpassa er inte efter den här världen. Utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Att vi inte ska anpassa oss efter den här kulturen, utan att vi ska förvandlas genom det här, Guds ord. Först, är alla människor lika mycket värda? Ja. Det är populärt att säga det idag.
Tänkte ta några olika bibelord. Vi börjar med Romarbrevet 10 och 2. Vi har några bibelord, så vill ni slå upp och hänga med så gäller det att försöka vara snabb i fingrarna också. Romarbrevet 12 och 2 står det så här: det är ingen skillnad mellan jude och grek. Alla har en och samma Herre, och han ger sina rikedomar åt alla som åkallar honom. Ingen skillnad. I Jakob 2:9 så står det först, om det kommer både en fattig och en rik, och ni liksom ser till den rika och låter den rika få, kommer och sätta det här och allt det där, och den fattiga ser inte riktigt åt. Står det så här i Jakobsbrevet 2:9 att om ni gör skillnad på människor begår ni synd. Om ni gör skillnad på människor begår ni synd. Johannes 3:16 så står det att ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att vem som helst som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. I 1 Timoteus 2:4 så står det att Gud, vår frälsare, vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Det är ingen skillnad på vem det är. Petrus förstod detta en gång. De som från början gick med evangeliet till judarna. Men sen förstod att Gud också ville att alla människor skulle få ta del av evangeliet. När han äntligen förstod det så sa han: nu förstår jag verkligen att Gud inte gör skillnad på människor, utan tar emot den som fruktar honom och gör det som är rätt, vilket folk han än tillhör. Första Mosebok 1:27 så står det att Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapar han henne, till man och kvinna skapar han dem. Alltså värdet måste ligga någonstans i att människan är Guds unika skapelse. Alla, var och en. Och Gud älskar alla lika mycket. Han gav sin son för alla. För att han vill att alla ska komma till honom utan att göra skillnad. Han vill heller inte att vi ska göra skillnad. Men så kan man ju invända lite att i Bibeln så verkar det ju som att mannen har en högre roll än kvinnan. Om vi till exempel läser i Efesierbrevet 5. Efesierbrevet 5 och 22 framåt så står det så här: ni hustrur, underordna era män, så som ni underordnar er Herren. Ty en man är sin hustrus huvud, liksom Kristus är församlingens huvud, han som är frälsare för sin kropp. Som församlingen underordnar sig Kristus ska hustrun i allt underordna sig sin man. Är då mannen värd mer än kvinnan? Eftersom kvinnan ska underordna sig mannen. I vår kulturs ögon så är det oerhört lätt att säga att ja, men så är det ju då. Det säger ju Bibeln. Då är ju mannen värd mer än kvinnan. Men om vi läser en vers till så står det så här: att ni män älskar era hustrur. Det kan vara nog så svårt det ibland kanske. Ni män älskar era hustrur så som Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den.
Det skulle ju betyda egentligen att om en man och en hustru är ute och åker med ett skepp som är på väg att sjunka. Det finns bara en plats kvar i en livbåt. Vem är det då som egentligen enligt den här versen borde få den platsen? Mannen eller hustrun? Ja, mannen offrar sig själv för kvinnan. Betyder det att kvinnan är mer värd än mannen eftersom det är hon som får överleva? Betyder det att Gud ser på kvinnan som mer värdefull än mannen? För det är mannen, eller det är kvinnan som Gud vill ha kvar. Där vänder vi på det. Eller är det så att vi kan ha olika roller men ändå vara lika mycket värda? Kan vi göra skillnad på roll och människovärde? Olika roller är också olika ansvar. Den svenska kulturen har svårt för att göra skillnad på roll och människovärde. Ofta ligger en persons värde i vad vi presterar. Vi får betalt på hur bra vi presterar och vad man jobbar med. En chef får mer betalt. Och det blir lite en krock för oss. För att vi säger, men vem tror han att han är? Han är minsann inte bättre än mig. Han är inte mer värd. Och så blir den här krocken, för vi kan inte se skillnaden på människovärde och olika roller. Om jag skulle bli skadad och inte kan jobba mer, förlorar jag mitt värde då? Om jag är arbetslös, är jag mindre värd då? Inför Gud är vi alla lika. Chefer och arbetare, unga och gamla, svenskar, danskar och asiater. Och just att vi alla är lika mycket värda tror jag att vi kan hålla med om. I alla fall i teorin. Jag såg ett YouTube-klipp om Sverige och svenskhet. Det var en liten parodi, men det ligger lite i det. Som visar på hur mycket i ena diket vi har hamnat. En del av det här klippet visade ett rum. De satt och hade ett möte runt ett bord. Man såg att det var ganska viktigt. De skulle precis börja prata så kommer det in en i rummet här, knackar inte utan bara öppnar dörren och in kommer han med en kaffekopp. Och så säger han, det är någon som har glömt att stoppa kaffekoppen i diskmaskinen. Titta, det står Fredrik på den. Och då ser man att den ena som sitter vid bordet är Fredrik Reinfeldt. Detta spelades in när han var statsminister. Och Fredrik försvarar sig att ja, men det var ju fullt i diskmaskinen. Ja, men då kan du väl tömma det. Din mamma jobbar inte här. Och Fredrik då får gå ut och ställa den i diskmaskinen. Lite det här att alla är på samma nivå. Ingen ska komma och tro att de är något mer än någon annan. Och vi kan inte skilja på det där riktigt med roll och värde. Det blir lite komiskt när man ser det på det sättet. Men ibland är det nästan så man behöver se det. Bara, vänta, hur är vi här i Sverige egentligen? Jag tror att vi har hamnat i ena diket. Och lite rädda tror jag också vi är för att hamna andra diket blir lite mer det här med myter och fjäsk.
när man liksom när man verkligen ser upp till ledare, men man fjäskar och man liksom ger massa grejer för att få sin egen vilja igenom. Och helt rätt så säger ju Bibeln att det är fel. Att mutor förblindar. Min bror, när han jobbar på ett företag som ibland har liksom olika affärsmöten med andra, och han har sagt till mig att egentligen ser han det som en självklarhet att när de har ett lunchmöte så vill han ju bjuda den andra parten på lunchen. Det ser han som en liksom självklarhet. Men det går inte riktigt i vår kultur. Och speciellt inte om det är någon som är statligt anställd. För då ses det direkt som en muta. Och där har vi hamnat idag. Jag ser och förstår att det finns en viss poäng i det. Men jag ser också hur mycket vi har hamnat i det ena diket. Och Bibeln talar om att visa tacksamhet till de personer som ger något andligt gott. Och när vi läser det tror jag vi behöver vara medvetna om vilken kultur vi är i. Och hur mycket det påverkar oss. Det finns ett litet brev i Bibeln som är lätt att missa. För att i många biblar så är det bara på en sida. Så långt är det. Precis innan Hebreerbrevet så finns det ett litet brev som heter brevet till Filemon. Det är hela 25 verser långt. Så har du inte läst det så tar det inte så lång tid att läsa det. Det är Paulus som skriver ett brev till Filemon om en viss Onesimus, eller hur man nu uttalar hans namn. Onesimus som har varit en tjänare eller en slav till Filemon, men som har rymt därifrån, som inte har uppfört sig så särskilt väl, som har stuckit därifrån, men som har blivit frälst. Och som är nu en väldigt nära medarbetare eller så, har varit till väldigt stor hjälp för Paulus själv. Men Paulus känner att han måste skicka honom tillbaka till Filemon för att det ska gå rätt till, att det hela liksom blir uppklarat och allting. Men han vädjar till Filemon, han vädjar inte uppifrån utan han vädjar nerifrån att ta emot honom som en broder. Ta inte emot honom som en brottsling, ta inte emot honom som en slav, utan ta emot honom som din broder. Han var förlorad, men nu är han evigt vunnen. Han kommer att tillhöra oss i all evighet. Och det jag tycker är intressant, det är i vers 19. Eller egentligen från vers 18 då. Då skriver Paulus så här att har han gjort dig något orätt eller är han skyldig dig något, så för upp det på min räkning. Jag, Paulus, skriver med egen hand, jag ska betala. Då skriver han att jag skulle också kunna säga för upp det på din räkning, eftersom du är skyldig dig själv. Alltså hade Filemon blivit frälst genom Paulus undervisning. Och så skriver han att du är skyldig mig dig själv. Det är ganska starka ord. Hur värdesätter du och jag den eller de människorna som har haft en väldigt nyckelroll i varför du är en kristen idag? Betyder det något för dig? Ja, det är klart det gör.
Det är det bästa som har hänt i ditt liv. Att du blivit adopterad av Gud själv. Men har du visat det för den eller de personerna? Har du någon gång berättat vad det betytt för dig? Har du någon gång sagt tack? Det är en väldigt bra början. Bibeln anser att det är så värdefullt. Jag menar, trots att det är Gud som frälser. För det är det ju. Det är ingen människa i sig som frälser. Men ändå så verkar det som att Bibeln vill att vi ska visa en tacksamhet. Och också värdesätta det. Värdesätta de människorna som går Guds vägar. Paulus ord att du är skyldig mig dig själv, de är väldigt starka. Det var ingenting Paulus höll emot honom. Men det var ändå någonting han ansåg att, ja men så är det ju. Det är värt så mycket så det egentligen är du skyldig mig dig själv. Det var inget krav, men det var en självklarhet på något sätt. Men så är det ju. Det är ju värt så ofantligt mycket. Det faktum att någon... jag vill läsa ett annat bibelord först. Första Thessalonikerbrevet. Första Tes 5, 12-13. Så står det så här att vi ber er bröder att rätt uppskatta de som arbetar bland er och som är era ledare i Herren och förmanar er. Visa dem den största kärlek för det arbete de utför. Det faktum att någon hjälper dig växa i din tro, är det värt någonting? Är du tacksam för alla predikningar, alla bibelstudier, all vägledning, allt andligt gott som ges till och genom denna församlingen? Hur värdesätter vi det? Galaterbrevet 6:6. Så står det att den som får undervisning i ordet bör dela med sig av allt gott till den som undervisar honom. På den tiden så fanns det ju inte lönesystem som vi har idag. Och därför så var det ju på ett sätt ännu mer vikt att ge av det materiella. För att de som predikade evangeliet skulle kunna leva av evangeliet. Precis som Jesus sa. Men vi har ju ett lönesystem idag. Men det visar ju inte hur du uppskattar och värdesätter det andligt goda du får. Vi har ett system som jag tycker är jättebra. Men det visar ju inte mitt hjärta hur jag värdesätter. Så säger man kanske, men den som kokar kaffe då, ska vi inte uppskatta den också? Eller hur? Där kommer vår svenska mentalitet in. Ja, men jag uppskattar det. Jag tror att om vi inte lär oss att rätt uppskatta våra ledare, så kommer vi inte heller lära oss att rätt uppskatta den som kokar kaffe. Det ena utesluter inte det andra.
Men att jag tror att om vi inte först lär oss att rätt uppskatta det andligt goda vi får, så tror jag inte heller vi rätt uppskattar det andra runt omkring. Och någonstans så är vi så väldigt influerade av vår kultur. Att istället för att göra det som Bibeln säger, att istället för att hitta den balansen, istället för att rätt uppskatta våra ledare, istället för att rätt uppskatta allt det, så klagar vi. Vi klagar på våra ledare och de som vi egentligen är skyldiga en enorm tacksamhet och kärlek. Allt för att vi inte vill göra skillnad på människor. Ja, men den är ju inte bättre. Och så hittar vi fel på det och så hittar vi fel på det. Och så tycker vi att men så där gör man ju inte. Eller så undrar vi, men på sätt och vis utan att säga det så blir det att vi undrar varför är inte de fullkomliga? Och handen på hjärtat, är det inte så att ibland så har även ditt öra varit lite som en radar? Vad sa du? Sa du något? Vad sa du? Den hade gjort, sa du? Handen på hjärtat, har inte ditt öra också varit så vid tillfällen? Att man vill gärna höra det där skitsnacket. När vi egentligen borde försvara. Första Timoteus 5:19 säger att ta inte upp en anklagelse mot någon av de äldsta om det inte finns 2 eller 3 vittnen. Alltså egentligen, låt inte det finnas massa struntprat som cirkulerar. Finns det någonting så tar man upp det. Men inte det här struntpratet som kan cirkulera. Självklart borde inte det finnas om någon av oss. Det borde inte cirkulera struntprat om någon. Men om vi inte låter oss förvandlas genom sinnets förnyelse, när det gäller hur vi är mot våra ledare, så tror jag inte heller vi kommer förvandlas när det gäller hur vi är mot alla andra. Det finns ett väldigt motstånd mot ledare som har fått en annan roll och därmed också ett annat ansvar. Hebreerbrevet 13 och 17 Hebreerbrevet 13 och 17 säger: lyd era ledare och rätta er efter dem, ty de vakar över era själar och ska avlägga räkenskap. Se till att de kan göra det med glädje och inte med tungt hjärta, för det skulle inte vara lyckligt för er. Det finns ett ansvar på våra ledare. Det finns ett ansvar på alla vi som är ledare. Och någonstans så är det ansvaret stort nog. Det behövs inte en massa klagomål ovanpå det. För det är tungt nog att ha det ansvaret. Och istället gör allt för att det ska vara en glädje för ledarna och inte att de ska göra det med tungt hjärta.
Första Tess 5, 12-13 sa jag att vi ber er bröder att rätt uppskatta de som arbetar bland er och som är era ledare i Herren och förmanar er. Visa dem den största kärlek för det arbete de utför. Att rätt uppskatta, att visa största kärlek. När du gör det så säger du egentligen och visar du egentligen till Gud hur mycket du värdesätter det du får av honom. Det är inte för människornas skull. Och jag tror att det är här vi också har väldigt problem i vår kultur. Vi tror det är liksom för människornas skull, att det är något speciellt. Men när vi gör det här, när vi visar respekt, när vi visar uppskattning, när vi visar kärlek till de som ger oss något andligt gott, så visar vi det egentligen till Gud. Hur mycket vi värdesätter det. Om du skulle få välja mellan 1 miljon eller att vara Guds barn, så hoppas jag de flesta av oss, jag hoppas att alla av oss skulle välja att men det är självklart jag vill vara ett Guds barn. Ibland så tror jag att vi bara glömmer hur fantastiskt mycket vi får av Gud genom andra. Och självklart så kommer det ifrån Gud och Gud ska ha äran. Men det är samma sak om vi skulle få 1 miljon, då ska Gud också ha äran. All ära. Men om någon ger dig 1 miljon så hoppas jag att du visar en viss uppskattning, en viss tacksamhet. Jag hoppas att du inte bara roffar åt dig den och sen snackar skit om den som har gett dig 1 miljon kronor. Utan jag hoppas att du tar emot den i tacksamhet. Och vet du vad jag mer hoppas? Jag hoppas att du använder den miljonen för någonting gott. Att du inte bara slösar bort den precis som det var ingenting. Utan att du använder den. På samma sätt Paulus, när han skrev till Filemon, han skrev inte att nu är du skyldig mig en bil. Eller nu är du skyldig mig liksom någonting för mig. Utan det var en uppmaning att du som har fått så mycket, vill du använda det till Guds rike tillsammans med mig? Vill du använda det för något gott ändamål? Vill du ta vara på det och verkligen låta det förvandla dig? Och låta det bli till någonting gott? Han använde inte det för liksom, men du ska minsann visa mig någonting. Utan han hade en förhoppning om att han skulle vara så tacksam inför Gud. Att han skulle använda det han har fått och vara så tacksam över det han har fått. Så att han själv vill ge ut för Guds rike. Hur visar du denna kärlek och uppskattning? Hur värdesätter du det rent praktiskt? Med uppmuntrande ord eller med klagan? Med villigt hjärta eller med ett motsträvigt och lite upproriskt hjärta? Med att själv ge eller bara roffa åt dig? Med ödmjukhet eller med krav? Med kramar eller med ett stenhjärta? Kanske inte minst med bön och välsignelse. För det om något behövs. Paulus uppmanade Filemon att själv bli en producent. Det finns tillräckligt många konsumenter i Guds rike som bara tar lite här och lite där. Som kanske inte riktigt värdesätter det ändå, utan bara tar det för givet. Ja, men det är klart att jag ska få.
Den får ju betalt, eller vad vet jag. Det finns tillräckligt många konsumenter i Guds rike. Gud kallar på producenter som också vill ge. Och det är ett av de bästa sätten att visa den här uppskattningen och tacksamheten på. Att själv vara en producent. Att själv ta tillvara på det som ges. Att själv låta sig förvandlas genom ordet. Bibeln säger att vi är främlingar här på jorden, att vi egentligen hör hemma där ovan. Hos Gud är det vi har vårt medborgarskap. Därför behöver vi inte längre vara så svenska. Bibeln säger att det inte är här vi har vårt medborgarskap, utan det är hos Gud. Därför behöver vi inte längre vara så svenska. Utan att låta oss tillsammans rätt uppskatta det andligt goda vi får. Och låt oss fortsätta att utvecklas, att vara en församling som ger och producerar på alla sätt. Inte bara det vi har lärt oss hittills, utan låter oss förvandlas, låter vårt sinne förnyas. Att vi får en sund balans. För det är gott framförallt faktiskt för dig själv. Amen. Kan vi sjunga bara fler?